Det är en otrolig lukt här just nu. Skogsbränderna som härjar i Chile har skördat över 100 människoliv och svenske Magnus Elving befinner sig i Viña del Mar, bara någon mil ifrån där bränderna började. Alldeles rakt bakom mig så började första branden. Just nu så har det ju slutat blåsa, eller om vinden har vänt. Vi står på en balkong så är det ganska vindstilla här. Röken har börjat söka sig tillbaka hitåt. Tidigare har det blåst från havet, så vi har varit ganska förskonade här. Igår var jag i matbutiken och då var väldigt mycket folk där och alla bunkrar upp med mat och vatten. I en butik lämnade jag faktiskt. Där var det 30 meters kö, man hade 15 kassor öppna. Så att det märks att folk tar det på allvar. När 2000 människor har fått sina hem totalt förstörda i branden. Och i den turisttäta regionen Valparaiso så råder det utegångsförbud på kvällarna. Trots det så väljer Magnus att stanna kvar i Viña del Mar ett tag till. Eftersom vi är en bit från där det har brunnit som värst så känner vi inte att vi prioriterar att lämna staden, utan måste hålla vägarna öppna för de som verkligen behöver komma från områdena. Och även hålla vägarna öppna för brandkår, ambulans och polis.